För ett år sedan så gjorde jag en video om den här övervakningskameran, Tapo C310. Den är långt ifrån felfri, men för 500 spänn var jag ändå så pass nöjd att jag nu har flera stycken sådana här uppsatta runt om på gården. Men vad händer om man betalar dubbelt så mycket? 3 gånger så mycket, 4 gånger så mycket eller 5 gånger så mycket? Då får man en sån här. En Reolink Trackmix. Den här kameran är inte bara 5 gånger så dyr. Den väger också 5 gånger så mycket. Så kilopriset är detsamma. Men vad får man för pengarna? Ja, naturligtvis det är dubbla linser på den här. Du har en telelins och en zoomlins i 4K. Men nu ska jag inte sitta här och rabbla upp specifikationer. Du ska få se hur den fungerar i verkligheten. Så, till dammen. Jag har satt upp kamerorna här nere vid min damm. Och det har jag gjort av ett alldeles speciellt skäl som jag ska berätta om snart. Men båda kamerorna sitter uppe på växthusgaven här. Bredvid varandra för att det ska bli hyfsat jämförbara bilder. Jag var tvungen att sätta den större under eftersom den har en liten specialfunktion som kräver att det inte sitter någonting under den för att få ut bästa möjliga effekt. Och nu ska vi se om det finns någon skillnad på de här kamerorna. Så här ser jag ut i den billiga kameran. Och så här ser jag ut i den dyra kameran. Kanske inte så stor skillnad. Vi testar och zoomar in. Jag har alltså satt båda kamerorna på högsta upplösning för att få en rättvis jämförelse. Här ser du Tapo C310. Och här ser du Reolink Trackmix. Inzoomat så man ser om bilden blir pixlig. Nu är det ju dagtid, men ännu mer intressant är att se hur kamerorna fungerar nattetid. Så vi tar och jämför. Nu blir det natt. Så här ser natten ut med Tapo C310. Den har inbyggd IR-belysning, men räckvidden är måttlig och rörliga föremål försvinner i natten på lite längre avstånd. Och så här ser det ut med Reolink Trackmix. Den har en starkare strålkastare och har även färginspelning på natten. Vi ska se hur den här fungerar på lite avstånd. Men den största skillnaden är inte i kvalitet utan i funktion. Titta nu vad som händer med de olika kamerorna när jag börjar röra på mig och flytta på mig. Den dyra kameran följer alltså med. Om jag lämnar bilden så följer den med och följer med så att jag är med i bilden så länge som möjligt. Nu har jag ställt in den så att den inte börjar röra sig förrän jag börjar närma mig utkanten på bilden. Det går att göra så att den zoomar hela tiden, men det blir en rörigare bild för den som tittar. Skälet till att jag skaffade den dyrare kameran är att jag planerar att ha en dygnet runt livesändning från dammen här. Och då är det lite kul med den här zoomfunktionen. Min idé är att man ska kunna ha ett litet fönster, ett livefönster på skrivbordet mot dammen och följa den i realtid dygnet runt. Om du vill så kan du följa testsändningarna på den här nya kanalen här.
Har du lite tur så kanske du får se en scen som den här. En fiskljuse som slår ner och tar en guldfisk. Det händer alltid saker på landet och vid dammen kommer det förhoppningsvis att hända mer saker när jag sätter upp lite åtlar och sånt här runt omkring för att få lite mer djurliv. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.